vi har precis lämnat Färöarna och fortsätter resan mot Island. Det var väl ungefär, vad har vi, 16 timmar kvar. Ja, något sånt. Vi har åkt båt nu i typ 2 dygn. Ja. Och jag skulle säga 70% av resan har ju blåst typ 30 sekundmeter. Det var en jävla upplevelse, men sjukt häftigt. Ja, de la ju om. Vi skulle egentligen få gå i land nu på Färöarna i 6 timmar, men de har lagt om rutten för att vi väntar ett sånt stort snöoväder. Så att de vill hinna fram till Island innan det kommer. Och när vi kommer i land så ska vi åka till Reykjavik till en Arctic-handlare. Då ska vi ska dekalkitta skoterna och vi har lite små justeringar att göra. Och sen ska vi glida vidare. Nu kommer jag inte ihåg vad det hette, men det är uppe i norra Island i alla fall. Det är där vi ska påbörja våran skoteråkning. Jag tror på det här. Det ser lovande ut och det känns bra. Och Ja. det är ett bra gäng. Det här kommer bli så jävla ballt. Snowing a lot of powder, and when it starts to go a little bit windy, the roads just close down. Because Okej. Jag säger liksom att dit vi ska till Akureyri är det omöjligt att ta sig idag för att det snöar så mycket. Ja. Hon sa ju, vi mötte in på båten som sa att vägen norrut var avstängd, men nu säger de här att både söder och norr är avstängda på grund av väder, så får se vad vi ska göra, om vi hittar någon hyra, någon ställe och gör ordning maskinerna här. La mer qu'on voit danser le long du golfe clair a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer. Alltså hela jävla Island är stängt. Varenda jävla väg. Jag vill köra skoter. Vad fan? La mer, bergère d'azur infini. Check! Check! Är ni med? Nu ska vi koppla om släpet. Vi slirar bara med bussen och vi har tagit oss upp för första backen bara. Så att vi ska koppla om, och för att det inte ska ta bakdelen i släpet måste vi höja upp skotrarna. Med kraften bakhjulsdrift, 4 maskiner och fulllastat skåp. Det är väl lite optimalt kanske att lägga en offroad då. Har vi då provat det? Jag vet inte hur man ska... Jag kan förklara den här packningen med 4 bokstäver. K-A-O-S. Kaos. Gansen får bra. Men ska någon ha dit ett däck eller? Ja, men kan ni flytta på er? Ni måste ju säga att jag är med. Få för helvete. Ja, vi ska ta oss. Och det här, det som är tråkigt är att det här är bara början, men jag tror det går bra.
Ja, det är ju ingen ovanlig syn att jag sitter här. Mer skruvtimmar den här resan än vad vi har egentligen suttit på skotern, ska jag säga. Ja, vi skruvade en hel natt, förra natten. Drivaxeln har gått av för mig. Så vi får ner på en verkstad, fick låna en svarva till allting, stoppa i en ny axel i axeln, svetsa ihop den, skruva hela natten och så sova några timmar, upp på morgonen och så hann jag ungefär 1 kilometer. Sen så brakar det ihop igen. Men det är ju ganska likt mig. Jag kan säga dig, om du sätter en bip här, så gör jag. Nej, alltså. Det här kanske, det här är hårt. Ja, han är uppe på. Jävlar vad jag är lätt. Det var nog sista droppen. Ja, då går det bra. Ja. Då går det bra. Det är ju puder. Jag har racklat och jävlar. Sen är grejer. Och så är det hit. Vi kan åka skridskor. Nej. Oh. Ja, vi har ju mötts av både regn och skare, drivis, snöstorm. Och det har racklat, grejer har gått sönder. Oskar fick den briljanta idén att vi skulle åka till Island. Så vi får hoppas på han. Annars har vi en att skylla på. Det är hans fel. Men i värsta fall är det dåligt nu på Island då. Vi har ju Matte med oss. Han sa till mig nu när vi låg på rummet här. Han sa bara fuck it. Det tar 10 timmar att få ett visum till Kanada och de har ju flygplats i Reykjavik så. Ja. En sista minuten till Revelstoke, då åker vi dit. About changing our plan a little bit because we're going here to hit the POW, you know, and the POW turned out to be like a lot of ice here, not so much. Yeah, I'm calling you just to hear with you about the conditions in Revel right now, and because we're thinking about this. It's super good in Revel right now. Oh yeah, it's deep. They've got snow all the weekend and the way I look on the weather now, it's supposed to be like sunshine. Ja, nu gör vi det, vad fan. Vad tankar vi för? 7485 spänn. Ja, tydligen. 32 liter. Är det lätt att en tjab och spårbränsle pappa betala? 10 meter mellan plogkäpparna och de syns förbannat. Han kan vi kalla ett husvärde. Jävlar. Går 20 nu. Wow, vilket äventyr. Nu är det första gången jag varit riktigt skraj. Där ser man nästa plogkäpp. Vi är på väg till Reykjavik nu och ska ta ett flyg till Kanada. Ja. Men vi behöver få hem några bilar och släp och allting från Island. Skulle du vara intresserad av att flyga hit och köra hem det eller? Ja, okej. Så är det. Hello? Hello, road is closed. Okay. You drive through the Jag ska bara ha en sign. This. Okay. Okay. When does it open? Maybe tomorrow.
Maybe. Yes. Weather is very, very bad. Okay. Oh yes. Yeah. You have to turn. Jag är helt tom, jag ska säga. Obehagligt är det. Liljäveln far kors och tvärs. Ingenting är planerat. Vi ska försöka ta oss till Kanada. Om vi ens lyckas. Tim har sagt att det är inget som stoppar han nu, så ja, men obehagligt. Is that a dark cloud over my head? Is that a voice that I'm seeing red? Was that me or was it something you just said? Was that a mad look I caught in your eye? Secret signals or a trick of the light? Are the blues wrapped in cold or am I way behind? I don't seem to see the signs. Welcome to Revelstoke, baby! Woo! myself from you. You don't even know what you like and we don't lie. You don't even know what you like and we don't lie.
Ja, har du kört ner i ett hål? What? Vad med? Jävla stappa i ett hål. Ever since I heard the howling wind, I don't need to go where a battle went. But then you know your gifts seem heaven sent. Just lead me to a colder that's the thing. I don't know how you house the sin, but you're free now. I was never sure how much of you I can let in, and I'm free now. Won't you settle down, baby, hear your love has me. Heavenly Father, it's definitely love. Why don't you carry the name? Island, nu vet jag varför Island heter Island. Ja. För det är bara is. Det Det var så hårt och rackel och boggskenor och de knäckte drivaxeln och bilen av. Ja. Den multiremmen. Och det var ju en häftig upplevelse. Riktigt fin. Totala människor där var ju... Ja, men jag gillar stället. Det var jäkligt härliga. Det kan nog bli en grym våråkning där. Alltså, det kan det bli. Men Kanada... Alltså, Kanada har levererat. Helt klart. Är man ute efter grym skoteråkning i Deep Pow, då finns det som ett säkert ord. Och vi tog det för att se till att den här storyn slutade i allt annat än katastrof. Är du nöjd då? Jag är sjukt nöjd. Jag är så tacksam att få ha varit med alla er. Ja, vi har gjort det bra. Vi har hållit ihop bra. Vi har ju varit på resande fot nu snart. Ja. Jag vet inte vilken dag är vi inne på nu. Vi är inne på dag 17 kanske. Och hur många länder? Har vi varit i 4 eller 5 länder? Ja. Och racklat. Ja, racklat. Ett land och det är Kanada. Ja, det är bara Kanada inte har racklat. Ja. Det som var det roliga egentligen nu, om vi tänker tillbaka, då vi satt på båten där i... Då vi hade lämnat Färöarna. Vi hade sådana sjuka förväntningar. Vi hade sådana sjuka förväntningar, men det var som att det satt i bakhuvudet, i alla fall för mig. Vi kommer hamna i Kanada. Alltså för mig var det inte så. Det var det, dock var det när vi kom till Island och jag kände att det var snöstorm. Vi var insnöade första dagen där. Då kände jag wow, det händer på riktigt. Nu jävlar vi det bra i Island. För man var lite orolig. Men alltså dag 1 var... Alltså första kvällen var ju ändå, vi var ute där. Då hade vi ändå gott mod, förhoppningen. Då var det ju ändå plus och det regnade ju, men det var ju ändå... Det var ju slushföre så vi kunde ju ändå köra lite grann. Men sen var det... Det känns som att det blev mentalt pressade neråt och neråt och neråt. Ja. Det var sämre och sämre och sämre. Dag 4, det var då vi kanade ut för bergen. Ja. På ren is. Skotrarna drev i sidled. Det var deep pow som du sa. Ja. Umgås med oss kanske inte är en dans på rosor. Det är inte en dans på rosor, men det är samtidigt som det är jobbigt ibland så är det nog det bästa jag gjort också. Ja. Mental träning alltså. Mental påfrestning för oss alla. Minst sagt. Ja, men jag hoppas ni gillar det här och så följ med oss framöver.
om hela Island, för vi ska köra fort som fan, sladda runt. Nej, det är